Vi ska nu börja med någonting som kallas för rotekvationer. Och tidigare så har vi haft andra rotsekvationer. Och man kan säga att när man löser en rotekvation, då gör man precis tvärtom. I en andra rotsekvation, då gjorde vi så här att vi tog plus minus roten ur. Men nu så börjar vi istället med att vi har roten ur x. Vi ska få reda på vad är x. Och vad ska man göra då? Jo, för att få bort roten ur, då ska man kvadrera, då ska man ta upp det till 2. Då gör jag det i våra led. Jag tar roten ur x i kvadrat och det blir bara x. 3 i kvadrat är 9. Så svaret blir alltså 9, för roten ur 9, det är ju faktiskt 3. Och då kan man fråga sig, hur kommer det här, varför roten ur och... Om man tar roten ur någonting upphöjt till 2, varför blir det talet då? Som är roten ur x upphöjt till 2, det är x. Jo, det är ju så här att roten ur x, det betyder ju x upphöjt till en halv. Sen har vi potenslagarna, har vi x upphöjt till en halv och upphöjer det till 2. Då kommer man ju multiplicera de här exponenterna. Och en halv gånger 2, det är ju 1 och x upphöjt till 1. Det är ju x. Så tekniken här är alltså att vi ska, har vi roten ur så ska vi upphöja till 2 för att få bort den. Om vi sen tittar på b, då har vi roten ur x är lika med minus 3. Och då kan man säga så här. Ja, roten ur ett tal kan inte bli negativt. Utan här ser man att lösning saknas. För att skulle vi kvadrera här, om vi säger att vi skulle kvadrera båda leden, skulle vi få roten ur x upp till 2 minus 3 så att x är 9. Men om vi prövar det här, roten ur 9 är ju faktiskt lika med 3. Det är ju inte minus 3. Det är man att det stämmer ej. Saknar faktiskt lösning. Om vi tittar på C, vad är det för skillnad där? Jo, då har vi roten ur minus lika med 3. Och då så gör man som vi gjorde förut. Vi upphöjer båda led till 2. Då kommer vi att få minus x är lika med 9. Då har vi x är lika med 9. Om vi sedan prövar den här roten. För när man har rotekvationer då ska man alltid pröva om rötterna stämmer. Det behöver man inte på samma sätt med andra rotsekvationer, men när man har rotekvationer så måste man göra en prövning. Jag kan göra den här. Så. Vi hade roten ur minus x är lika med våra x var lika med minus 9. Då tittar vi på vänster ledet. Det var roten ur minus x. Ja, då blir det roten ur minus minus 9. Men det här, det är ju minus minus, det blir plus. Det blir roten 9 som är lika med 3. Som är lika med högerledet här. Så den här är okej. Men man ska alltid förvara rotekvationer, ska man alltid pröva sina rötter så att de stämmer. Då vi går vidare med den här uppgiften. Och nu så ser vi att vi har roten ur i båda leden. Och då kvadrerar man båda leden för att få bort de här. Så att vi tar del i kvadrat och den i kvadrat. Här i kvadrat. Och kommer rottecknet här att försvinna. De här roten ur uppe i två de. Så vi får att x plus 2 är x. Nu har vi en första gradare som vi samlar med. Så vi samlar alla x:en i ena ledet. Vi kan till exempel då ta minus x där på den här. Och sen så får vi då x plus x. Och då ser jag att x. Och om man testar
sätter in 1 istället för x, då kommer vi få då ser vi att den här är 3 och den där är ju 3. Så den här är okej. X lika med 1 är då en lösning. Så. Nu så ser vi att när vi har roten ur i båda, då kommer vi få en första gradare. För tar vi bort roten ur genom upphöja till 2 kommer de där att försvinna. Här däremot, här har vi, vänsterled så har vi roten ur. Här har vi x upp till 1. Och om vi upphöjer båda till 2, då betyder det att vi kommer få en andra ekvation. Och då måste man kolla rötterna. Då kan det bli rötter som inte är sanna. Man kan säga så här, om man tittar på det här uttrycket. Det här får inte bli negativt. Så att vi inte sätter in ett värde här på som är mindre. Så vi gör så här att vi upphöjer båda led till 2. Finner roten ur den här, då får vi 8. Sen samlar vi allting i den här delen. Så vi drar bort därifrån. Och sen så drar vi bort. Kvadrat minus x. Så då står det x kvadrat minus x. 0. Och då kan jag använda pekformen. Så här. Står det bara minus. Minus och sen står det x. Då betyder det ju att det är minus. Och minus x. Det betyder minus 1 gånger x. Halvar med om vi tänker en halv. Plus minus roten. Kvadrat plus 2. När man ska kvadrera ett bråk, då ska man både kvadrera täljare och nämnare. 1 i kvadrat är 1. 2 i kvadrat är 4 plus 2. Men vi får ett bråk innan brottet tecknet här. Och då måste vi sätta på samma nämnare. Så vi gör om 2 till 8 fjärdedelar. Nu står det här en halv plus minus roten ur 9. Och det är bra för att vi kan dra roten ur 9 och vi kan dra roten ur 4. Här. Då så får vi att x är halv plus minus roten ur 9 är 3. Roten ur 4 är 2. 1,5 plus 3 halva. Det är alltså 0,5 plus 1,5 är 2. Och nästa. Minus 1,5 minus 3 halva. Ja, 0,5 minus 1,5 är minus 1. Då har vi de här två lösningarna. Och vi har ju lärt oss från när vi hade rötter och koefficienter att tar vi de här gånger varandra då ska vi få den där. Och det stämmer ju. 2 gånger minus 1 är minus 2. Och då så ska vi se här då. Vi provar de här. Prövning. Vänsterledet. Det var roten ur. Roten ur. Vi provar x lika med 2 först. Det här är bild också. Annars är det ju ingen idé. Roten ur. Där har vi ekvationen. Vi lär sig den också. Roten ur x plus 2 lika med x. Då ska vi se. Roten ur x plus 2 är lika med x. Då ska vi se. Om vi sätter in en 2 där.
Då kommer vi få 2 plus 2, roten ur 4 som är 2. Och sen tittar vi på högerledet, det är x, högerledet, det är 2, den är okej. Sen måste vi även titta på den andra. Och den andra var ju då att vi hade minus 1. Och den kommer inte att stämma. Först sätter vi in minus 1, x av minus 1. Då tittar vi på vänsterledet. Då står det här. Vi ska ta roten ur x plus 2. Roten ur minus 1 som är vårt x plus 2. Det är lika med roten ur 1. Det är 1. Men högerledet, det var bara x. Högerledet är ju minus 1. Det är inte OK. Så den måste vi slänga bort. Den här förkastas. För den stämmer inte. Så att vi har bara den här roten. Som är riktig rot så att säga. Så när man har blandat. Om vi säger vi har roten ur på n. Roten ur på ena ledet. Och sen har vi x i andra. Då kommer vi att få en andra rotsekvation. Och då måste man pröva rötterna. Det ska man alltid göra. Men speciellt viktigt är det om man får en andra rotsekvation. Vi ska se nu. Ska vi få en sista uppgift. Då ska vi ta den här. Och då kommer det bli samma sak här. Vi kommer att få en andra rasekvation. Eftersom här är roten ur i båda led. Och här är det ett f. Ni kanske kommer ihåg att i matte 1. Då pratar vi om att roten ur två tal. Om vi har produkten. Alltså vi har roten ur kommer roten ur. Då kan vi sätta dem i gemensamt roten. Och varför kan man göra det? Jo, det kommer sig av potenslagarna. Eftersom x minus 2, roten är x minus 2, det är x minus 2 upp till en halv gånger x minus 3 upp till en halv. Då kan man skriva dem som de är upp till en halv. Så den regeln har vi. Vi ska titta då. Nu har vi skrivit om det. Här har vi bara ett roten nu där och sen har vi x. Då gör vi så här. Vi upphöjer våra led till 2. Då försvinner rottecknet. Då får vi x minus 2 gånger x plus 3. Ja. Nu blir det multiplikation av parentesen. X gånger x, x gånger 3. Då blir x gånger x gånger x plus 2. X gånger 3. Ja, det är 3x. Sen måste vi ta minus 2. Den ska multipliceras med x. Med första termen där parentesen, men det måste också multipliceras. Då får vi minus 2 gånger x, minus 6 och detta är x kvadrat. Nu ser vi här att x i kvadrat finns på båda led, så vi kan ta bort det. Vi kan dra bort det från båda led. Alltid om det finns någonting samma båda led kan man ta bort det. Nu får det x minus 6 är lika med 0. Då får vi att pröva, stämmer den här? På vänsterledet. Roten ur x minus 2 gånger roten ur x plus 3. Roten ur 6 minus 2 roten ur 6 minus 2, ja det är roten ur 4. Roten ur 6 plus 3, ja det är 2 gånger 3 och detta är och det skulle ju vara x, så den är OK. Det var sista för idag. Nästa lektion ska vi börja titta lite på komplexa tal och vad det är för något.